Tjena, detta är Boys FIFA 020, alltså Arvids pappa. Och jag ska introducera hans nya giveaway på PlayStation och Xbox. Han kan inte prata, han har tappat rösten. Men han ger bort en unik inform som går för runt 80 000 just nu. Och ni som har Xbox kan faktiskt också tävla. Så bara skriv klar där nere och gilla videon. Och gå in på hans andra kanal nere i beskrivningen och prenumerera där. Det kommer att komma upp både postcards med kända YouTubes och fotbollsprofiler. Man måste komma ihåg att prenumerera på kanalen i beskrivningen. Så lycka till, vinnaren lottas ut i nästa video.